Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Star Wars The Skywalker Saga Extra Extra. Vi ska återuppta äventyret där vi avslutade det i förra avsnittet och nämligen ta oss till Tatooine för att prata med en liten Java. Inte måste säga Spy Jinland Waste. För jag tror att det kan vara så att det blir en följetong. För nu ska jag snacka med en Java, han kommer ge mig ett uppdrag att göra någonting, jag kommer få en droid för det. Och sen är det flera andra droids som ska plockas på den här... Alltså här på Tatooine. Och då tänker jag, det kanske är att den här Javan ger mig flera uppdrag. Alltså uppdrag efter uppdrag. Var efter jag har plockat de här droidsen. Så det känns ju ganska intressant och spännande att undersöka. Så att jag äntligen får göra klart Tatooine. För det är massvis med karaktärer som inte jag har plockat här. Jag tror att det är typ 8... Hade jag plockat 7 av 15 eller? Är det 8 karaktärer? Är det totalt 8 karaktärer? Vi ska kolla. Det är... Ja, 7 av 15. Jesus Christ. Det är helt crazy bananas. Var någonstans har vi då... Där. Kan jag ta mig till den här nu då? Vi får se om det går att ta sig till den här. Om det är så möjligt. Vem vet? Vi vet att det ens är möjligt överhuvudtaget att ta sig dit. Det borde vara det. Det känns så. Så plocka massa droids. Och sen förhoppningsvis så kanske jag borde få en Java när jag har liksom avslutat det här. Jag vill ju verkligen ha en Java. För det var det som The Cherry on Top of the Sunday. Nej, kolla. Där var det. Jimothy! Okej, okay. Jag fixar. Crazy Danger Droid. Okej, vart har vi den då? Ska vi inte bara... vi ska avaktivera den. Japp. Den är här någonstans. Vi kan ta och springa och snacka med dig. Du har säkert sett någon sån där Pro Droid. Japp. Okej, vi tar oss hitåt. Det är här. Är det någon till karaktär som ska pratas med eller ska vi bara ta och smiska? Nej, det ska vi inte alls det. Där har vi den där droiden. Probe droiden. Den ska vi ta och skjuta ner. Imperial probe droid. Let's go. Jag fixar. I got it. Nej men. Jag glömde bort att du kan ju inte massskjuta. Så, hämta den. Collect. Tänk om alla de här uppdragen med droidsen som ska hämtas är såna här och så att det bara går jättefort att fixa dem. Det hade varit så amazing. Det hade varit sjukt nice. Return! Yes, jag fick till och med åka tillbaka till honom. Åh, du har hämtat min droid. Fantastiskt. Jättekul. Nu får jag ju en sån här. New mission. Ooh, det blir bara mer. Det blir mer. Nej, får jag en liten mouse droid? Köp den. Då väljer vi den. Kan jag snacka med dig? Det går bra. Okej, vi ska ta rodent retrieval. Vi ska fixa rodents. Det är ju mouse droiden. Vart har vi den? Den lilla gynnaren. Vart har vi den lilla rackaren? Den här var jättelångsam. Men den är bra på panga. Den kan få ta och panga på mouse droiden. Jag vet inte varför man inte får springa fort där inne. Det är... Nej, vänta nu. Den är någon annanstans. Den är med Mustafar. Aha! Då måste vi ändå åka. Okej. Okay. Men det gör ingenting. Vi hämtar mouse droiden på Mustafar. Det gör ingenting. Eftersom att vi gör det här uppdraget på Mustafar så kanske vi börjar låsa upp lite saker så vi kan återigen börja göra uppdrag på Mustafar. Och faktiskt avsluta Mustafar för en gångs skull. Det var amazing. Det var kul. Det var trevligt. Jag är inte bitter. men det är nice. Det ska bli spännande att faktiskt få... Jag tänkte få göra en probe droid där, men det är min probe droid. Det ska bli spännande att få en liten mouse droid och använda den. Du är fortfarande inte jättesnabb. Tobis är snabbare.
ska prata med någon här inne. Nej, vi kan prata med dig. Please tell me you can laugh. Ja, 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 ja. Jag totalt ignorerar vad han säger. Sonja. Är den här inne? Mad Lad Mouse Droid är ett boss battle. Så sjukt. Vad sjukt roligt. Det här var där någonstans. Oj, Jesus Christ. Nej, det går inte. Det går inte. Jag tror jag vill slå istället. Nej. Så, men gud, vad jag kan inte sikta. Det är som att... Är det bättre om jag tar och slår den kanske? Ups. Det kan sprängas. Jag åkte på en propp av en mouse droid. Hur sjukt inte det? Alltså egentligen så vill jag ju ha... Vi tar Anakin. Varför han nu kom fram? Det var inte han jag ville ha. Det var ju Darth Vader. Ups. Anakin, ta och fixa det. Lös här nu. Anakin. På riktigt. Kom igen. Nej. Sista smällen. Är det nu? Nej. Missade den också. Kom igen. Sista smällen är nu. Ska jag ta och... Få den här nu då. Jaha. Nej, har den hakat upp sig? Vad händer med den? Du måste skämta med mig. Har den hakat upp sig? Den hakar upp sig. Oh my god, du måste skämta med mig. Okej, Mustafar Space. Det här är så dumt. Det här är så dumt. Så, och sen åka tillbaka. Mining Complex. Det är så dumt. Varför skulle den hålla på att bugga ur sig där? Från... Alltså, av ingen anledning. Ingen anledning. Totalt obefogat. Helt och hållet obefogat. Jättetaskigt, tycker jag. Ja, vi får se om jag måste göra om det där. Eller om den helt enkelt har kommit till sina sinnes fulla bruk. Eller sina kretsars fulla bruk. Den har ju som inget sinne. Den är bara kretsar. Det är bara ett eller noll. Det är bara data. All right. Var är du som spökade till det här? Capture the mouse droid. Ska jag kasta om på den kanske? Nähä. Men alltså, jag förstår inte vad det är som är problemet. Hur ska jag kunna fånga någonting som inte... Hur ska jag kunna fånga den? Hur ska jag fånga den? Hur ska jag kunna fånga den? Jag har ju besegrat den. Vad är problemet? Vad är problemet? Ska jag måste starta om spelet? Oh my god. Nej! Aha, den behövde ta... Okej, den behövde ta sig ut. För att den här skulle kunna hämtas. Okej. Det var lite dumt.
Behöver alltså ta sig ut? Okej. Okay. Vad korkat. Då kommer jag garanterat ha klippt bort. När jag, för jag åkte bort från planeten och kom tillbaka. För jag trodde att den hade buggat. Men så var det inte. Då hoppas jag att jag kommer ihåg att klippa bort det. För det är bara ett slöseri med tid. Bara ett slöseri med tid. Så jag behövde alltså inte åka bort från planeten för att komma tillbaka. För den var inte buggad. Det var egentligen bara att den helt enkelt inte... Ja, den behövde ta sig ut. Den behövde lite frisk luft. Vem är det som håller på att förstöra grejer? Där är du, Anakin. Han är helt galen. Ah, men det här är ju fantastiskt. Nu har jag ju fått en liten mouse droid. Anakin, kan du lägga av? Bam, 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 bam. 35 000. Det här är lätt kan ha varit 2 miljoner. Talen. Det är så en liten radiostyrd bil. Amazing. Okej, vi har ju fortfarande fler uppdrag att göra. Vi ska göra... Är det snacka med dig? Git! En pit droid. Just det, det är så de heter. Mos Espa. Okej, vi tar oss dit. Vi tar oss till Mos Espa, tack. Där. Och sen Mos Espa, tack. Där. Så. Rackarns, rackarns. Undrar vi inte ta alla droids i detta avsnitt. Vi har ju, det här blir ju den tredje. Det är frågan det. Det är frågan. That is the question. Förhoppningsvis gör vi nästan det. Eller kanske. Jag hoppas. Ja. Känns lite grann som att köra en radarstyrd bil. Lite kul. Ska oss hit. Jaha, det indikerar att jag ska ta mig den här vägen. Aha. Kanske borde ha kollat på kartan tidigare. Och insett var någonstans jag behövde ta mig. Här finns det mouse... Nej, inte mouse. Jag är en mouse droid. Men vi ska snacka med den, någon som är här. Inte där. Stop that, you menace. Ska vi... Nej. Okej, vi kanske inte ska smiska på dig. Vi kanske ska ta och prata med dig först. Stop that. Ja, det sa jag inte så mycket mer. Då är det smiska på den här rackaren då. Stopp it nu. Alltså, han var snabb någonting. Mycket spring i benen faktiskt. Mycket spring på en liten blött. Man tar och tränger in till tarn så kanske. Kanske det går bättre. Oh my god. Yes, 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 yes. Kom igen. Jag kanske borde ta de här stora karaktärerna. Det kanske är lättare och ta dem och jaga folk med en sån gigantisk karaktär. Det kanske är det, jag vet faktiskt inte. Vi kanske kan testa det om det är något nytt jaguppdrag. För nu är jag så nära på att avsluta det här bara, så att då struntar vi det. Anakin, du skulle kunna hjälpa till lite grann, men det struntar vi. Sådär. Så, collect. Collect. Upp och iväg. Vi tar oss tillbaka till våran kära lille uppdragsgivare. Prata med honom. Och sen så får vi ett nytt uppdrag av en ny. Så va. Nu har vi en Imperial Probe. Vi har en Mouse Droid. En Pit Droid. Och vad blir då nästa? Nej, landade jag där. Det var dumt. Jag hade som hoppas att jag skulle få ta mig tillbaka till Javan. Ah, ja, det är som det. Men det kan kanske vara så att om man exempelvis tar då en Rancor. För Rancorn är snabb. Så man tar en Rancor och sen så springer man runt och kanske smiskar. Det kan tänkas att de gör mycket, mycket mer skada också på de här jaga-uppdragen. Det är inte orimligt. Det behöver inte vara rimligt heller. Ja, bra. Och nästa person som
Vill ha hjälp då. Okej, då byter vi. Då byter, nähä. Pitch droid ska vi köpa. Det ska vi köpa. Vi ska inte byta till pitch droiden. Vi ska bara köpa den. Jag vill inte ha en pitch droid. Även fast han hade mycket spring i benen så jag vill inte ha en pitch droid. Där så ska vi ta oss till dig. Och sen så såg det ut som att det var... Det är den där som jäckar mig hela tiden. Ja, hur som helst. Vi åker till nästa Java. Det är bara här ute. Det var ju inte alls speciellt långt. Då är vi här. Oh, den röda! Den röda? Nice! Protocol recall. Okej, till Dakar. Hämta den röda protocol droiden. Tryckt nice. Då åker vi dit. Dakar. Resistance base. Nice! Den vill jag verkligen ha. Den vill jag verkligen ha. Det känns som att den röda protocol droiden, den känns ju väldigt Sith-aktig ut. Så man har den svarta astromechen och sen den röda protocol droiden tillsammans med en Sith typ Vader. Vilket team! Vilket team! Eller så är man bara ett team med röda karaktär. Team röd. Har inte jag... Jo, jag har nog benämnt ett avsnitt någon gång som team röd. Jag tror det faktiskt. Antingen så har jag det eller så har jag inbillat mig. Men jag tror att jag faktiskt har gjort det. Snacka med dig. Tisokola. Jajan. Tisokola. Chokola. Inte dit. Vi åker hit. Och så åker vi hit. Där är en röd protocol droid som är springer. R3PO. Jag tror att det... Oh no, I'm not going back. It was just a joke. A big, funny joke. Varför visar ni att jag skulle ta mig åt ett annat håll? Okej, nu är det ju faktiskt ett jag-uppdrag. Då gör vi så som jag sa. Vi byter till en Rancor. Där har vi en Rancor. Känns lite overkill att vara en stor rackarns Rancor och jaga en protocol droid. Han kommer att slita den här sticken. Ah, du försökte finta mig, din rackare. Nej. Okej. Okay. Hey. What? Det gick ju mycket lättare än vad jag hade förväntat mig. Aha, jag kanske måste byta bort. Vi gör så här. Så, och sen collectar vi. Så där. Så Rancor kan alltså inte kalla på. Det är i och för sig ganska förklarligt. Men det var ju otroligt smidigt att ha en Rancor i de här uppdragen när man ska jaga någon. Det var väldigt, väldigt bra. Det var väldigt, väldigt bra. Då har vi lärt oss någonting nytt. Mycket, mycket trevligt. Alltså stunden där var ju nästan ovärderlig. Förutom att det kan kanske tänkas vara så att... Ja, nummer ett, när man är i trånga utrymmen, när man är inomhus, då kan man inte vara en Rancor. Och de som kanske slänger sån här, en bomb som gör att man blir... liksom blir lite snurrig i planeten. Då kanske det inte funkar med Rancor heller, jag vet inte. Vi kanske får tillfälle att testa det vid något tillfälle. Så. Där, protocol droid, eller protocol recall. Där nere har vi nästa uppdragsgivare. Och det är... Ah, en vanlig droid, vad tråkigt. Den här är nice. R3PO. Den röda, den ser cool ut. I like it. Då har vi tagit alla protocol droids, det är fantastiskt. Vi har en astromech kvar, vilken är det då? Det är den där gröna. Där är den. Ja, vi har fortfarande många karaktärer kvar. Vi tar och snackar med dig. Jag vet inte vad den är. Genghis heter det. Geonosis ska vi ta oss till. From whom... For whom the bell tolls. For whom the bell tolls. Metallica-låt. Fantastisk låt. Vi tar oss till dit.
ställ gasen här. Och hämtar en droid. Har inte jag massvis med såna här droids? Jag tror det. Jag förstår inte varför vi ska hämta ytterligare en. Ska det här vara original? Jag tror inte det. Eller har jag massor av den här droidsen? Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte det. Massor är väl kanske att ta i. Skulle jag kunna tänka mig. Där har vi någon att prata med. Ganska direkt. Då går vi och snackar lura med dig. Okej. Okay. Han snackar med en crazy droid. Vi fixar det. Jag kan prata med dig också. Clone trooper. Careful over there. Jaja. Ska det faktiskt vara en droid som är farlig? Är det på riktigt så? Jag känner ju att det är Rancor-dags. Var tar vi den? Där var han. Nine! For the bell tolls. Ja, han... Okej, han... Okej, det kanske är nästan lika bra att bara stå och skjuta på honom. Varför ska Rancorn ta och sätta sig i vägen? Är du i maskopi med den här droiden, kanske? Ja, det liknar ingenting. Sådär. Ja, det var väl inte så här supereffektivt. Eller så effektivt som jag hade hoppats på. Snälla, bugga inte ut. Nej, men... Jag trodde nästan att Rancorn skulle följa med lådan. Det hade varit skitcoolt. Det hade varit coolt, om det var så. Det var ju inte så, tyvärr. Det var inte så. Ja, då är vi tillbaka ute i hyperrymden. Och vi har ytterligare en droid på menyn. Trevligt. Mycket, mycket trevligt. Sådär. Yes, och nästa har vi här nere. Vi tar som är längre och längre ner. Det där är en liten plutt. Vart vill du att jag ska ta mig då? Vänta, vad stod det? Ska jag ta mig till... Jag ska ta mig till Kashyyyk. Oh my god. Don't be afraid of the dark eye. Ja, det kan jag fixa. Först ska vi ta och köpa den här där. Nej, ursäkta mig. Vart har vi där? Så. Nej men, oh my god, inte. Vad håller jag på med? Där vi ska, så. Jag trycker fel knapp hela tiden. Jag förstår inte vad som är mitt problem. Nej! Han heter ju Oom. Du är inte en sån, du är en extra. Det är jag som är klantig. Det är jag som inte tänker. Vart tog han vägen? Va? Men... Var det en villain då? Ska det ha varit en villain? Vad sjukt konstigt. Info? Ah. Vilken ficka då? Vi har ju inga fler battle droids här. Och det finns ingen extra battle droid här. Som jag kan köpa. Eller är det jag som är blind? Superkonstigt. Ah, ja, strunt sak samma. Det är vad det är. Vi ska ta oss till Kashyyyk. Vad märkligt.
Jag har inte köpt någon Battle Droid. Eller har det bara buggat igen? Jag vet inte. Väldigt konstigt. Problemet är ju som sagt, som jag gör konstant. Det är ju samma fel hela tiden. Att jag så här, hela tiden trycker bort all text för snabbt. Jag läser ingenting. Jag förutsätter att det löser sig. Sån är jag. Sån är jag. Vad gör vi för uppdrag här då? Det kommer ju måste vara en bossfight. Det känner jag ju. Åt en liten plutt. Och där har vi en bucke vi ska snacka med. Prata med dig. Så. Ah, där har vi den. Han håller på att spassa runt där. Sith Probe Droid. Ja. Ska vi hoppas på att det går vägen där. Nähä. Det var håll på att röra sig. Nu fick jag auto in. Så. Det var väldigt lätt att fixa den där. Det tackar jag för. Det var uppskattat. Probe droid. Hämta. Go fetch. Let's go. Japp. Jag undrar vad som hände med den där battle droiden som jag borde ha fått. Ska den vara någon annanstans nu? Ja, det visar sig. Det får helt enkelt visa sig. Jag kan i och för sig gå och kolla vad den hette. Det kan jag göra. Så vi tar och snackar med dig. Så, pang. Ett nytt uppdrag. Någon annanstans. Där är den. Nu gör vi så här. Vi tar och kollar här. Side missions. For... Ah, det är... Um 9. Okej. Okay. Men Um 9, var någonstans är Um 9? Den borde ju vara här. Den borde ju vara här. Ah, ja. Kan man se... Det här är jättekonstigt. For Under Beltals. Reward. Det är ju vit, det är ju en vit bakgrund. Så varför ska jag inte få den? Varför ser jag inte den karaktären? För jag kan inte prata med någon där heller. Vad sjukt konstigt! Sjukt konstigt. Där är det. Oh my god. Jesus Christ, vad jag är blind. Den är ju där. Hur har jag inte kunnat se det? My god. Ja, nu får jag skämmas. Men. Vi måste ta och kolla. Så otroligt blind. Alltså man ska, återigen, jag gör allting alldeles för fort. Jag tar inte och kollar upp allting. Nej, det slås med tänden. What? Lite special. Lite special. Oh! Nej, sån här Magna Guard. Magna Guard ska jag ha. Yeah, really. Droids have magnitude. Som en Magna Guard. Och då ska vi ta oss till... Utomhav. Ska den här lilla plutten få ta fightas mot en Magna Guard kanske? Hur många har vi kvar? Jag tänker att vi tar alla droids. Det här kommer bli ett längre avsnitt. Vi tar alla droids i ett och samma svep. Thank you. I think. Jag tror. För efter den här, hur många har jag kvar då?
Två. En. En. Är det en kvar på den här? Nej, har gjort så många droids. Pausity. Okej, okay, den är där borta. Bara den inte springer iväg. Jag tror inte jag behöver prata om dig. Faulty Magna Droid. Det här kan bli en tuff fight. Eller? Eller inte? Man får inte ens en syl i vädret. Jag tror att jag är för liten för att han ska kunna slå mig. Nej, han kan slå mig. Japp, japp. Jag slår honom med antennen. Det är lite spännande. Men nu är du i vägen. Nu gör du en massa dumheter. Varför ska du komma hit? Spring härifrån. Jag har inte ätit den här. Det gick ganska bra att smiska på den här. Det känns som att det är lite buggat. Alltså på riktigt. Collect. Kan du collecta? Kan du kalla? Nej, det kan du inte. Du får inte kalla. Forlan får kalla. Okej. Okay. Alltså den där fighten kändes lite buggad. Men det gör absolut ingenting. För jag tror att den gick snabbare som buggad än att den inte skulle vara buggad och vara som normalt. Det gör mig absolut ingenting. Alltså jag gillar hur TIE Fighter liksom så här verkligen som vinklade upp sig och bara laddade. Bara. Så ja. Jag kan inte kolla in. Det hade varit nice om man hade kunnat kolla menyn nu. Jaha, vi får ta oss hit och snacka med dig. Du lever helt otroligt, fantastiskt. Droids have the magnitude. Jag ska ta och köpa en Magna Guard. Ska den vara här kanske? Eller är den... Nej, den kanske är på villen. Nej. Eller heter den bara... Är jag återigen helt blind? Eller heter de någonting annat än Magna Guard? Ska den heta någonting annat än Magna Guard? Nej. Eller har jag fått några andra? Vad är det med mig? Vad är det med mig? Varför har jag så mycket problem med att kunna se? Aha! IG-101 Magna Droid. Det är därför. Då byter vi till dig. Och så tar vi och kollar. Kan det vara en villain kanske? Då borde jag nästan ha sett den här. Men det gör jag inte. Det gör jag faktiskt inte. Nej. Extra. Där är den. Alltså den... Jag är helt blind. Jag förstår inte. Vad är problemet? Varför är jag så blind för? Okej, hur mycket har vi kvar här nu då? Hej! Ooh! Battle Droid Royale. Vi får en Java. Noisy, noisy, noisy. Vart har vi den då? Här borta. Det här blir spännande. Det har blivit klart allting. Så nu får vi en Java. Sjukt nice. Lätt värt. Alltså att jag ska ha så mycket problem att hitta de här karaktärerna. Det är ju helt galet. Jag förstår inte varför. Jag förstår icke varför. Vad vill jag att jag ska göra? Och jag får en Kybrick också. Åh, hemska nyheter! Alla droids. De blir galna. Nej, men vänta nu.
Ska jag fånga dem igen? Battle Droid Royale, okej. Var någonstans har vi det battlet då? Var? Jag ska fightas mot allihopa. Är den på olika platser? Nej. Alla kan väl inte vara på olika platser? Oh my god. Vänta. Snacka med dig. Okej, okay. Gå hit. Är det jag ska? Det var det inte riktigt. Jag vill ta sig upp här. Oh my god, det här kommer vara ett evighetsprojekt. Evighet. Nej, jo, kanske. Bad bots. Ah, alla är samlade. Nej, alla var inte samlade här. Skämtar du med mig? Jag måste ta och hämta allihopa igen. Oh my god. Why? Varför gör du så här mot mig i spelet? Jesus Christ. Jesus Christ. Okej, okay, ingen fler att hämta där. Sluta springa nu, din fegis. Det är typiskt dig som ledare att springa iväg och skicka iväg de andra till att slåss. En dålig ledare. Oh my god. Kan jag bara få... Droids roll! Freshies roll! Literally, saliva is disgusting! What? Han hoppade, eller delade på sig. Då kan han inte springa iväg lika snabbt, så det är bra i sig. Sådär, nu. Collect. Var tar vi nästa då? Vilket håll är bäst att springa åt? Är det ditåt? Ditåt. Ja, nu är vi snart nära. Nu är vi snart där. Nära. Där. Snart. Ska jag hoppa ner eller? Ja, vi gör det. Vi gör det va? Springer den här vägen. Jag borde få kunna liksom fast tracka eller snabbspola. Snabbspola. Bara liksom hoppa mellan platser. Det är långt att springa där. Väldigt långt. Ser du att här är en droid? Han är ju outtröttlig. Så länge han har batteri. Eller sin power core. Närmare bestämt. 3 av 6. Så då är det 3 till som ska ta och smiskas på. Snacka med dig, bara för sakens skull. De är här borta. Åh, de var ännu längre bort. Jesus Christ, vad långt bort de var. Men det är som är slutet. Då får vi en Java. Det är fantastiskt. Då kan vi egentligen under nästa avsnitt börja spela som Java. Det kommer vara helt amazing. Det ser jag fram emot. Mouse Droid och var det Um-9? Och en Magna Droid. Börja med den. Alltså han gav inte... Okej, han... Magna mot Magna, det var en mycket tuffare fight. Än den här lilla Sith Pro-droiden. Collect. Vad håller Battle-droiden på att skjuta på? Du får ju ännu sämre sikte än en Stormtrooper. Det är helt sjukt. Ska du hålla på och slänga massa granater och grejer så att jag blir stunnad? Helst inte. Du har inga fler granater. Så, tack så mycket för den. Då hämtar vi dig. Bra. Så du bakar ihop din liten låda. Jag hoppas verkligen att de låser in dem här så att vi inte ska... Är det så
att jag ska måste hämta de här igen, så hade det varit helt orimligt. Det hade varit hemskt, horribelt. Det är som en mardröm. Nej. Oj, Jesus Christ. Han pådde ingenting. Kom igen. Mouse droids. Min nemesis. Okej, sista smällen. Yes, let's go. Tog det längst? Nej, det tog inte längst tid. Det var den här röda protokollen. Droiden, den tog längst tid och smiska ner. Men han sprang så mycket. Det är ju de som är de drygaste. De som ska hålla på och springa runt och ha sig. Ja. Fantastiskt. Åh, en till achievement. Äntligen. Vart har vi min lilla Java? Vad hette han då? Nej! Vänta nu. Den är ju... Java är ju en scoundrel. Nej, en scavenger menar. Nice! Nice. En liten Java. Ja, vi springer ut i ljuset. Äntligen så har jag fått min Java. Helt fantastiskt. Men det här betyder att detta är slutet för detta lilla avsnitt. Vi ska ta och fortsätta äventyret i nästa del. Då ska vi ta vår kära lilla Java som springer jättekonstigt. Men vi tar vår Java och vi ska helt enkelt fortsätta med vadå? Jag vet faktiskt inte vad vi gör. Men någonting. Är det Kefbrir som vi kanske tar oss till? Kanske. Vad vet jag. Vi får helt enkelt se. Men hur som helst. Tack så mycket för att du har tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar. Och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Det är oss med pappan och kraften. Ha det med dig.